Smash! Jag är tillbaks och nu ska jag rekommendera tre mycket väl prisvärda viner som släpps i fast sortimenten 1 december. Och det är ett vitt och det är två röda. Jag börjar med det vita då, som är en Sauvignon Blanc från Südsteiermark i Österrike. Som är verkligen det området där man i Österrike inte väljer och odla den mest typiska österrikiska druvan Grüneweltliner, utan här är det verkligen Sauvignon Blanc mark. Och det här är Gamlitz från Lackner-Tinache, som är väldigt mineralig, frisk och stram och rak och ren. Helt underbart. Det är citrus, det är vitpeppar, kryddor och i eftersmaken har vi den där härliga mineralsältan som är det där bettet i eftersmak. Superbra! Och som sagt väldigt bra pris. Sen så går jag vidare till Frankrike och långt ner i södra Frankrike, Languedoc-området. Det här är det minsta området till Languedoc och ligger längre inåt landet, inte så nära havet med stränderna och den stekande solen, utan ligger mer inåt uppåt, Forcher, liten appellation som på nätterna där det är väldigt svalt och därav så blir det ett bra klimat för druvorna så att de mognar långsamt. Det här är Château de la Litière Forcher. Och det är Grenache, det är Syrah och det är Carignan. Och det här, trots att det är så långt ner i söder, så är det väldigt svalfruktigt. Mörka bär och en aning animalitet och svartpeppar. Och det är mycket bra struktur som håller i helheten väldigt bra och balanserar. Det är fräscht och det är örtigt och svalbärigt som sagt. Och igen då, jättebra pris. Och sist men inte minst då, en Cabernet Sauvignon från svalområdet i Western Australia, nämligen Margaret River. Och det här är mörk, djup rubinfärg med en aning rosa kant. Det är mörkfruktigt, det är kryddigt. Kryddpeppar och lagerblad tycker jag var väldigt framträdande. Mycket bra struktur med en medelsyra och medeltannin. Mycket bra balans. Texturen är väldigt mjuk och len. Det är gott, det är fruktigt. Och i och med att det bara är 10% nya ekfat så blir det inte den här tydliga tonen av ekfatskaraktär, utan det är mer frukten som går igenom och väldigt sval, härlig smak. Ja, det var bara så. Men det är väl inte så dåligt. Det är tre mycket bra prisvärda viner och de släpps ju som fast sortiment och det innebär att det inte är så små volymer, utan det är många flaskor som kommer. Så att det är väldigt, man behöver inte kanske vara på hugget. Så, bra! Ja, jag säger som vanligt, jag och min assistent här, vi säger som vanligt tack för denna gång och lycka till med inköpen. Och så kör jag väl ett riff då som vanligt. Så vi ses och hörs snart igen.